Och det här är en tung spelare också. Som vi nu kontaktar. Stefan Ishizaki, AIK, hur är läget? Det är bra, själva. Det är mycket bra. Vi sitter här och mår den här sista deadline. Det var du för relation till den här sista transferdagen? Som spelare, har du varit med om något drama genom åren här? Nej, det kan jag väl inte säga att jag har varit direkt. Man har väl varit kanske aktuell några gånger för klubbar, men oftast har det runnit ut i sanden långt innan den här sista dagen. Funkar det så då att agenten eventuellt ringer liksom med 5 timmar kvar? Kan du tänka dig Genoa eller vad som helst då? Jo, det är klart det kan hända. Man har väl kanske fått några halvkonstiga förslag eller att det finns vissa spår så där i slutet. Men oftast vet ju agenterna långt innan att någonting kan vara på G. Men såklart, det kan ju hända väldigt mycket saker som gör att det blir någon sån kedjereaktion. Att någon går till en viss klubb och då behöver nästa klubb en spelare och så behöver nästa klubb en spelare. Vad säger du om det fönstret som AIK har gjort då hittills? Ni har gjort en hel del intressanta värvningar, om jag får säga mitt. Vad är ditt intryck av de nya killarna? Jag håller väl med. En av dem har ju spelat med tidigare och en av dem har man väl spelat emot. Denny har jag spelat med flera år i Elfsborg och Ahmed Yassin har ju spelat emot många gånger. Otroligt duktig spelare. Jonas, vad är ditt intryck av AIKs värvning här? Det är svårt att ersätta en kille som Henok Goitom. Det är ju naturligtvis en grej som tar tid, för han betyder väldigt mycket för spelet och så vidare. Men jag kommenterade ju matchen idag som ni gjorde mot Midtjylland där. Och känslan när man har Denny Avdic och Eero Markkanen på topp är att det är svårt för de andra lagen att stå emot i inläggsspelet om ni får in bollarna. Ja, visst är det så, och så får man ju, kan man spela lite enklare bollar upp på deras kropp också från backlinjen. Man behöver inte alltid gå igenom mittfältet utan man kan gå lite mer direkt på dem, så att det är också en styrka vi får i och med de två. En annan känsla jag fick också när man tittade på laget som ni ställde upp med idag, ändå ett par bra namn på bänken också, då var det 5 man borta som mer eller mindre är startelva spelare. Tycker du att truppen är bättre i år än förra året? Jo, men det tycker jag nog. Vi har fått in många bra, såklart vi har tappat många bra spelare, men samtidigt så har vi fått in väldigt många bra. Vill nämna Amin Afani också, som jag tycker har varit väldigt duktig i de här två matcherna som har varit. Men sen så även att de unga spelarna har ett år på nacken till och lite mer rutin och så att självklart, jag tycker att vår trupp är nog lite bättre i år än vad den var förra året. Många som väntar på att det är dags nu för AIK att vinna det där SM-guldet. Vad är det ni går för i år? Enbart. Vi hörde Göteborg innan, Mats Gren, han är med sportchef, så sa topp 3 för Göteborg. Är ni lite mer våghalsiga och vågar säga att ni går för guldet? Vi har väl inte direkt gått igenom målsättning med klubben än. Men jag har mina målsättningar klara i alla fall. Jag spelar inte fotboll för att komma 2 eller 3. Jag spelar för att vinna. Det gillar man ju höra. Ja, men det, så ska det vara. Det, en sak jag undrar, hur är Dubai-lägret? Jo, det är bra. Väldigt, väldigt bra förutsättningar. Otroligt fin träningsanläggning som vi har tillgång till. Som vi får tacka prinsen för att vi får använda. Fantastiskt fin träningsplan. Och sen så... ja. Vi kan egentligen göra allting vi vill och lite till här. Vårt gym är helt otroligt och vi kan, resten av anläggningen är också i helt toppklass. Så att vi har ingenting att klaga på här. Och det är ju bra att höra, för då vet man, då finns det inga undanflykter sen när säsongen börjar. Nej, men så är det. Och vi har ju verkligen sett till nu att vi får vara iväg en lång tid, komma nära varandra i gruppen och kunna gnugga på saker man kanske inte kan göra i iskalla Sverige. Mm. Och roligt att kuppen har börjat tidigt här, så att säsongen liksom kommer igång ännu tidigare. Och Simon som sänder alla försäsongsmatcher också. Ja, hur många som helst. Vi får igång pulsen tidigare nu. Det blir en uppladdningsperiod som är roligt som supporter och som jag misstänker som spelare också, att det gäller saker direkt.
Absolut. Det är ju så att att spela de här träningsmatcherna är väl inte alltid de roligaste och så. När det gäller lite istället så är det mycket roligare att spela. Får jag köra en fråga här om det som är inledningen utav Allsvenskan, alltså de första matcherna. Ni börjar hemma mot Sundsvall, sen så är det då lurig bortamatch, Östersunds första hemmamatch någonsin i Allsvenskan. Och sen har ni Norrköping och ni har Blåvitt. Vill man ha de tunga lagen tidigt så att man vet var man står, eller vill man ha en mjuk start? Det beror lite på vilken form man är i, men självklart om det är så att vi har en väldigt god form direkt i uppstarten av Allsvenskan, då spelar det ingen roll vilka lag vi får. Så att det beror lite på dagsformen, tror jag, men det ska bli otroligt spännande att se Östersund. De sprang verkligen igenom Superettan förra året. Jag tycker att de spelar otroligt bra fotboll, så att det ska bli kul att se hur de klarar sig i Allsvenskan. Jag får känslan att ni får toppa formen rätt tidigt i och med det där spelschemat. Och det har ju varit lite ett AIK-problem de senaste åren. Har ni pratat om det där? För ni måste ju vara med från start. Det går ju inte att alltid komma igen starkt på hösten. Nej, vi får försöka ta en och slå den där nio vinstmatch streaken tidigt i år. Snyggt. Får se om AIK. Det finns något annat lag, nämnde Östersund där. Finns något annat lag som är imponerat på det värvningsmässigt eller så där som du är nyfiken på inför säsongen? Malmö har väl gjort ett ganska bra transferfönster också, tycker jag. Men det laget som jag tycker kommer bli väldigt spännande i år, det är väl Örebro, tycker jag. Som kommer vara lite outsider. Som jag tyckte på hösten, sen jag kom tillbaka till Allsvenskan, gjorde det väldigt bra och har många duktiga spelare. Och nu har de fått ett halvår till på sig och verkligen bygga något. Så att jag tror att jag sett ett litet utropstecken vid Örebro. Säger du det för att det mest är gamla AIK-are i ÖSK? Nej, jag har inte tänkt på det. Nej, jag tycker att de har många bra spelstil och har många duktiga spelare. Och de har en av Allsvenskans bästa spelare, tycker jag, i Astrid Ajdarević. Så att det är en kille som kan göra många assist och många mål. Så att jag tror att de kan bli smyga bakifrån i år och vara farliga. Spännande och en fin vävning av Mikael Almenbäck. Se vad han står efter sina utlands. Så hade ju en karriär som var på väg upp och sen har det gått lite tyngre som man kan hitta tillbaka till. Men bara 27 år fortfarande. Ja, precis. Härligt, Stefan. Du, var roligt att du kunde vara med oss. Det uppskattar vi. Tack för att jag fick vara med. Ja, vi härligt. Hörs vidare. Lycka till här. Vi ses om en vecka. Jag kommer ner till Dubai. Det är du. Oh, vad trevligt för dig. Ja, det blir kul faktiskt. Välkommen. Det är bra att jobba med de här försäsongsmatcherna. Ja, men vad roligt. Gott, Stefan. Ha det fint. Ha det bra. Tack. Ha det bra. Hej.